Det finns en riktig finsk bastu. Får vi se på den också? Den är mindre. Det var en av orsakerna till att det här kändes lite mer som hem kanske när vi började söka hit. Ja. Tack så här långt. Hej! Vi ska inte spela bastun ännu för det var till när man försöker finländare utomlands. Här är det annat spännande också. Vad är det här? Future of Linux Roundtable in appreciation of your participation. Det är nu bara, jaha, det är nu bara det. Okej, det är ingenting att bry sig om. Wow, det här är jättefint här. Tada! Tada! Det är en bastu. Ja, men vet du, vi måste ju kolla. Alltså, man bor utomlands när man är finländare så ska man ju titta på. Så får man ha en bastu. Ja. Det här är lite mörkare trä vad de har hemma. Ja, det här alltså ser. Säg det. Men Det doftar härligt. det doftar ännu starkare när man värmer upp. Det doftar annars. Nu doftar bara den. Jag ska säga vad som helst. Det är nu just det att vi bara mycket mera i Finland. För vi hade liksom, vi bodde i centrum. Och det var, man visste att fredag klockan 8 hade vi bastu. Och det var bastun bara. Och här är det sådär, man måste sätta på den och vänta 1,5 timme för att den ska vara varm. Så det gör det faktiskt mycket mer så. Ja. Men det är bra den ser på. Det här är headquarters. Kaos. Bästa tittare, det här är då headquarters. Här kommer Linux till så att säga. Det finns många människor som är jag vet. De har liksom hundratals datorer i sin. Men du har det sista ordet. Ja, 5 eller 6 här. Det är allt. Det är bara 5 eller 6 datorer var det vidare. Tack för att du fick titta hit också in. Okej. Jag intervjuade Linus Torvald och han sa att också den där